vänta tills man hade tagit två bilder till. Och man kunde inte ta bild på vad som helst. Det är inte som idag, jag tar bild på vad jag äter. Nej. Då hade de skjutit den om man hade kommit till Oves foto. Vad är det för bild på det? Det är jag som hade till middag. Är du dum i helgen? Ja, det finns solen gånger. Jaha. Så är det bara 1/36 på vad du ska äta. Det går inte. Vänta till den man hade tagit det. Och det kunde du ta fan månad då. Ja, jo. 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 Så man hade glömt vad man hade. På nästa semester. Ja, ja, ja. Man kom hem från nästa semester. Fick man de två sista bilder. Fan, ja. Här var jag 34 bilder i Italien. Och så jag har två bilder i Spanien. Det var väldigt plötsligt. Bara för detta, min vän, så ska vi sjunga en sång som handlar om 80-talet. Ja. Då har vi gjort en text som handlar om 80-talet. Som är det är på Magnus Ugglas fula gubbar. Och Magnus Uggla är också en 80-tals ikon. Ska vi köra den helt enkelt? Vi kör den för vi måste prova på våra komiker. Det är lite, nu blir det nämligen den är avstängd där. Shit, men jag har ju varit lite DJ idag så jag kan inte. Trycker du igång? Ja. Är allting igång där nu? Då testar vi här. 1, 2, 3, 4. Ja. Nu blir det en menuett om 80-talet. Lite nostalgi från förr för en del. Men för dig, helt ny information. Nu ska vi prova lite nostalgi i en epok som ej var humorfri. Det är så roligt att glänta på denna dörr, för det var inte bättre förr. Det är vårt kära 80-tal. Ni kanske inte växte upp just då, medan ni andra minns det som igår, fast det gått många år. Axel vaddar, pudel, friss och glasögon som var på 14 tum. Vassberg hade is i skägget, refatten säger han var dum. Hans Holm är det han fick gå, sluta jag. Fridens torg, Stenmark, Körnbron och Björn Borg. Malena pratar sex varenda kväll. Och i Jönssonligan, vilken jävla smäll. Min herre ord som perestrojka glasnost. Och fick man brev om det med snigelpost. Tyskland leddes ut av Willy Brandt. Och Thatcher styrde England, vilken tant. Och ubåt 137. Hej, hej tjejer, unga gubbar, nu så har ni börjat få grått hår. Hej, hej tjejer, som man säger, trots att ni har gropar i era lår. Tidens tand är mer brutal, förändringen så radikal. Det syns att åren. Det känns ju också vad jag hörde sig. Och luktar fram. Jag sa att allting var bättre, men vissa saker var det. Vissa saker var bättre för jag. Allting hänger längre.
man inte se. Min kropp var bättre förr. Min kropp var bättre förr. Tack så hemskt mycket. Nu har vi kommit igång med andra akten, flytta på den där sen.